Jag heter Johan och jag kommer från föreningen Granland. Och jag tänkte prata lite kort om vårt nästa lilla live som vi håller i slutet av maj, den 25 i Norrtälje. Som är en fristående uppföljare på Brännpunkt Almyra som vi arrangerade för 2 år sedan. Och även i någon mening en liten uppföljare på Södra Riket 2 som vi arrangerade i fjol. Det är en... Det blir ett actionpackat live med drag av Granlandskampanjen och lite allegori över Irlands historia. Det tycker vi är roligt. Och det arrangeras av mig tillsammans med Anneli Henriksson och Johan Berg. Hemsidan södrariket.se. Och jag hoppas att jag träffar några av er där. Har ni helgen över, tycker ni ska dyka upp.